Poker är ett mångfacetterat spel. Om tålamod är en dygd, är aggressivitet ett nödvändigt ont. Ingen har någonsin lyckats folda sig till en turneringsvinst. Det gäller att veta när man ska sätta press på motståndarna och stoppa in keramiken. Idag ska vi testa om motståndarna har vad som krävs för att gå för en knockout. Kom igen Jimmy, upp hoppa, nu kör vi, 5 minuter har du på dig, träningskläder, Per, kom igen, upp hoppa, nu kör vi, kom igen, 5 minuter, upp nu, jag skojar inte, det är allvar nu, kom igen, 5 minuter har du på dig, 4:30 hål, Jimmy, kom igen, sista gången, 4 minuter kvar. Det är ju bra att vakna och köra lite hårt på morgonen så man kommer igång under hela dagen. Det blir skönt när man går härifrån när kroppen sprutar in vad det nu heter så man mår bra liksom. Lycklighetskraft eller... Ja, god morgon hörni! God morgon! Hur känns det? Har ni sovit gott? Ja. Sovit gott men känns för jävligt. Alltså vi har ju mjukstartat lite grann innan. Men nu är det dags att dra på det tunga artilleriet. Här har vi Rickard, vår egen PT den här veckan. Så jag lämnar över er i hans händer nu. Hejsan, kul att se er att ni kom upp ur sängen. Ni har kommit så långt i alla fall. Dagens ledord är aggressivitet och idag blir det ett aggressivt pass helt enkelt. Och jag vill säga att ni ger allt idag, 100%. Jag är inte så förtjust i PTR. Så. Nej, det här är inte min grej alls. Och det är två som visar framfötterna bäst idag och ger järnet kommer ha en fördel inför nästa tävling senare idag. Så nu kör vi. Båda. Kornation, öppna. Tack och bra. Där ja. Där ja. Två ja. Vad gjorde jag? Fyra nu. Kämpa, kämpa, kämpa. Uppvaknandet idag var väl det värsta jag varit med om. Nej, jag är sandfodd. Det är sjukt behövligt på träning nu. Det har varit väldigt mycket poker senaste tiden så väldigt mycket dålig mat och ingen träning så det här behöver jag. Att vakna upp så här och köra ett träningspass det är fruktansvärt för mig. Det är inte något jag skulle göra frivilligt faktiskt. Jag har ju bara tagit ut en tjockis så att det är klart det blir lite lyteskomik men jag får bara vara mjuk på. Kom igen. Bra. Räcker det. Bra jobbat allihopa. Riktigt bra jobbat. Alla kämpade på väldigt bra måste jag säga. Det var ingen som slackade efter på något sätt. Och det blev väldigt svårt att välja ut de två bästa som kämpade på. Men jag måste utse 2 stycken. Så de jag utser är Dogge. Yes. Och Per.
Yes! Nu känner du på riktigt bra. Tack, tack. Alla känner på bra. Vi också, allihopa. Nej, känner jag att det är precis vad alltid jag trott. Jag är mästare på att bluffa. Nej, allvarligt talat, jag vet inte om... Jag kanske inte riktigt var värd det, men jag kanske bluffar honom, jag vet inte. I dagens lunch ska vi lära känna vår trollkarl Jimmy lite bättre. Hur kom du in på poker då? Det var någon gång där för 10-11 år sedan som intresset kom igång. Men jag måste säga att jag har spelat otroligt lite poker fram tills för 2 år sedan. Då fick jag en sån här knäpp liksom. Bara blev supertaggad och... satsat hjärnet och fått en mentor och liksom börjat jobba seriöst mer med det så. Men vad det var, det är svårt att säga. Jag blev biten bara. Men du applicerar något så här som trollkarl, du måste vara väldigt kreativ och så vidare. Är likadant vid pokerbordet? Vill du utvecklas hela tiden? Ja, men vid pokerbordet så tror jag den enda nyttan jag drar egentligen, det är nog den sociala kompetensen tror jag. Man är van att träffa nya människor och just det här med sociala biten, där tycker jag att jag har... Jag spelar mycket bättre poker om det är trevligt vid bordet och man sitter och pratar och umgås. Mm. Så det tycker jag att jag har nytta av. Men rent trolleritekniskt och så, det är ingenting som man kan använda eller skulle göra liksom. Sen trolleri handlar ju mycket om... Det handlar ju om liksom överraskningsmoment, sådär. Att det händer oväntade saker. Det var faktiskt en grej som hände när jag gjorde en sån här eldgrej en gång, så råkade jag sätta eld på en slips på en kille på ett jobb. Och det var vd:n på det här, han som hade anlitat mig. Hans slips började brinna liksom. Det var, den situationen hade jag gärna sluppit. Hur kom det sig att du ansökte till det här bootcampet? Jag såg annons på Facebook faktiskt. Svenska Spels annons om ansökan och läste det och blev ju helt såld liksom. Och först tänkte jag att det vore en dröm att få komma med där. Men man vinner ju aldrig något sånt eller blir uttagen och det kommer ju vara tusentals som söker och 3 platser. Nej, men sådär. Men samtidigt tänkte jag att jag söker. Och sen så... Jag var ju Dybban som ringde sen, han gjorde en sån här fuling, typ idolgrej liksom. Bara, men det har ju varit tufft här nu och liksom, vi är... Så jag fattade ju att det skedde sig liksom. Och så bara, du har fått en plats. Nej, så jag blev superglad. Och det är mycket för att det här är ingenting man kan köpas in i. För jag ser det här som en utbildning också. Det är ju delvis en utbildning. Jag menar, att spela VSOP eller åka iväg på någon turnering, det kan du välja själv. Det är bara att slanta upp och boka en resa och se till att lösa hemmalivet så det funkar. Det kan du välja själv, men en sån här grej kan du inte välja att det ska jag åka på. Mm, utan, så därför känns det ju ganska stort liksom, att få bli uttagen och få den möjligheten. Hörrni, välkomna till bootcampens andra deltävling. Det här är en gammal gotländsk gren som heter herrepostang. Jag tror ni kan lista ut vad det går ut på. Det går ut på att slå ner sin motståndare med en kudde. Och för att göra det hela lite mer intressant får man inte hålla sig i stången. Mina första tankar när jag kom in i den här stora ladan var att det här är absolut ingenting för mig. Det ser svinläskigt ut. Fördelarna från förra tävlingen, det var ju Dogge och Per som kämpade på bäst där enligt mig. Och ni har fördel i denna tävlingen och är direkt kvalificerade. Ni andra får slåss om en plats. Julia är ju gravid och den här grenen lämpas inte riktigt för gravida. Så du kommer stå över den här grenen och få en medelpoäng, vilket blir 5 poäng. Grattis! Grattis!
Nej, men helt ärligt så kändes det rätt skönt att jag slapp just den här tävlingen. Det kändes väldigt högt, så att, det hade varit rätt läskigt faktiskt. Jag ska möta Magnus här i första matchen och han är ju en liten segjävel, så får se. Klara, färdiga, gå! Kämpat allihopa. Nu är det så att Robin är utslagen och vi har lottat semifinalerna. Det blir Dogge mot Jimmy, Per mot Magnus. Klara, färdiga, kör! Vinnare Magnus. Klara, färdiga, kör! Nu är det Magnus som gäller igen. Det var ju en snabb match i första, men jag tror att det blir betydligt tuffare den här gången. Ja, inför finalen nu är all in som gäller. Jag ska ta hem det här bältet. Klara, färdiga, kör! Känns så gött. Jag är supernöjd. Alltså när man ser en sån här gren och tävlingsmänniskan kommer fram till 110% när jag ser en sån här gren. Så riktigt gött att ta hem en seger. Vi pratat om aggressivitet idag. Vad känner ni för Ricka där? Körde han med eller var det lämnt? Det var det jobbigaste jag har gjort. Alltså det såg inte så mycket ut för världen, men när man väl sprang där och hoppade och studsade, det var sjukt jobbigt. Alltså. Det var halvmilitäriskt, så det var tufft. Ja, fan, redan på uppvärmningen. Springer någon ett varv till, då dör jag. Då dör jag. Då ramlar jag. Samtidigt var han väldigt schysst och sådär faktiskt. Ja, han var bra alltså. Men nej, det var... Usch, fan. Han märkte att vi var otränade. Ja, det kan jag inte säga. Och då är vi. Jag tänkte också på här på Stagner. När det gäller aggressivitet. Det är bra att vara aggressiv. Man måste ju ändå ha liksom, någon slags balans i sin aggressivitet. Och där var ju Herre på Stang verkligen lite pang på rödbetan. Man var ju tvungen att vara aggressiv, men du var ju tvungen att hålla balanser också.
aggressivitet runt poker, pokerteori. Robin, pokerproffs. När har spelarna sina största luckor liksom, när det gäller aggressivitet? Vilka är de vanligaste luckorna? Jag tror nog att det absolut vanligaste rent generellt är hur passiva folk blir när det kommer till bubblor. Ja, antingen pengabubblor eller ja, finalbordsbubblor. Jag tror att det är där folk är bort sig mest. Liksom. Du har en stor stack, liksom, låt den jobba. Gå in och höj mycket potter och liksom, kör över bubblan. För där kan man tjäna extremt mycket marker. Folk kommer vara rädda. Liksom. Se till att det inte är ni som är de som sitter och är rädda när det väl kommer därför. Det är där man tjänar som mest pengar när det börjar dra ihop sig lite. Folk börjar bli lite nervösa. Folk vill ja, gärna ta ett pengar steg till. Liksom. Men om man har en känslig stack, typ 30 big blinds, som jag tycker är en ganska knepig stackstorlek. Det är lättare om du har ja, mellan 10 och 20. Då kan du pusha liksom både ja, preflop och du kan trebet pusha. Liksom. Men har du 30 big blinds, då kostar det ju så sjukt mycket. Ja, 30 big blinds och det sitter många som täcker dig, då är det det är ett läge där du ska ta det lugnt. Liksom. Mm. Jag ser generellt på bubblor hur folk sitter med stora stackar och bara är nöjda över att liksom, få komma i pengarna. Mm. Istället för att bara ja, tjäna mer pengar genom att höja mycket potter. Finns det andra tillfällen då just en just bubbelspel där aggressivitet belönas extra hårt? Tidigt i en turnering så kommer inte folk bry sig lika mycket om att åka ut. Liksom. Det är de där och är glada. Liksom. Medans ja, kring finalbordet säger att det är 20 kvar, 20 ner till 10. Och likadant på finalbordet, om du har läget, liksom, var inte nöjd med att komma fyra. Så skit i det och gå lite före. Man kan säga att man vinner inget SM-guld. Nej, precis. Det... Om man inte har det aggressiv i sig. Kan man... Ja, det är en bra poäng. Ja, bra. Du kommer 32 i SM, gör det, men du vinner inte. Jag känner att jag har gjort mitt här för idag. Så ni kan sitta kvar och prata aggressivitet hela natten om ni vill. Så ses vi imorgon igen, hörni. Det var ett nytt ledord. Nice. Mm. Tack för idag. Tack själv. Hej. I nästa avsnitt, det kommer en våghalsig äventyrare på besök. Vad är det för utmaning som väntar deltagarna? Och hur ska det gå i den vattentäta tävlingen? Allt detta och mycket till i nästa avsnitt av Bootcamp 2015.